Ja. Men nu kan den här få hålla på och slaska runt här medan vi går upp med det första. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Hej och välkomna till den här veckans avsnitt. Ja, det händer grejer. Alltså, vi har 49 medlemmar. Vi går snart över 50 medlemmar, vilket är fantastiskt. Vi håller redan på att planera våra specialavsnitt, vad vi ska hitta på med dem. Och vi har 7000 prenumeranter. Woho! Äntligen! Så vi är sakta på väg mot 10 000 prenumeranter, vilket är helt underbart. Och sen har det hänt en sak till den här veckan. Vi har fått våra första super thanks. Och vad är det? Ja, det hade inte jag en aning om heller innan vi faktiskt fick den. Men tydligen så är det så här. Om man tittar på YouTube, om man gillar någonting som någon gör extra mycket, alltså gillar en film extra mycket, då kan man liksom dricksa, typ. Så man kan skicka lite pengar. Och vi har fått våra första super thanks. De bara kom som blixt från klar himmel. Vi är jätteglada att ni gillar det vi gör så pass mycket. Så tack till alla er. Tack till er medlemmar. Ni gör det här möjligt. Tack till er som har skickat super thanks. Det är helt otroligt. Och tack till alla er som prenumererar, tittar, gillar, delar. Och vi tjatar ju ofta om det här med att gilla och dela och få fler prenumeranter. Och jag ska förklara varför. Varje gång någon tittar på YouTube så får vi något öre för det. Någonting sånt för varje visning. Och ju fler som tittar, desto mer pengar får vi. Och som det ser ut idag, vi har ju såklart inte tid att klippa själva. Och de pengarna som vi får in via visningarna, de går direkt till vår klippare som vi har anställt. Och sen har vi, vi får ju skjuta till pengar ur egen ficka lite grann också för att få det att gå ihop. Så det är inte så att det liksom genererar pengar än så länge så att vi får någonting över. Men det har i alla fall gjort, tack för att ni tittar och delar och prenumererar och gillar och kommenterar, så har det gjort att vi slipper sitta och klippa filmerna själva. Så det är helt fantastiskt, det är jätteskönt för vi har faktiskt inte riktigt tid med det. Nu, renoveringen av ruinen, hur går det egentligen? Jo, det börjar ju ta sig. Vi har kommit igång, det har varit väldigt mycket käppar i hjulen och det vet ni som har tittat. Vi har haft bilras, vi har haft en hund som har gått sönder och så vidare och så vidare. Men nu är allting på väg åt rätt håll. Bildelarna är på väg, hunden är på väg att repa sig från operationen och vi har börjat putsa igen väggarna i ruinen. Det ska ni alldeles strax få se. Och det är så att ibland får vi frågan varför det tar sån tid. Och det är ju så här, vi är 2 personer. Vi är 2 personer som renoverar. Och vi är 2 personer som driver vårt företag. Och vi har valt att ha Eleonora hemma med oss på dagarna hela tiden. Och sen händer livet liksom uppe på det. Och då är renoveringen tyvärr det som får liksom hamna sist i prioritering någonstans. Och därför har det tagit lite extra tid just nu. För att vi helt enkelt har haft för mycket annat strul runt omkring. Och förhoppningsvis så kommer en liten räkmackeperiod framöver. Det hoppas vi i alla fall. Jag har en fråga till er som renoverat själva någonstans. I Sverige, utomlands, var som helst. När ni har renoverat, vad var den största lärdomen som ni tog med er från er renovering? Vi såg ju vårt eget Viaplay-avsnitt här för några veckor sedan. Och vi insåg att de glasögonen vi hade på oss när vi gick runt och tittade på hus här nere, det är inte samma glasögon som vi har på oss när vi tittar på hus idag. Vi har lärt oss så enormt mycket mer om hur fransk byggnadsstandard är, vad som faktiskt är viktigt, vad som spelar stor roll. Och vi hade liksom tittat på objekten på ett helt annat sätt idag mot vad vi gjorde då. Så den lärdomen, eller de lärdomarna är extremt värdefulla. Så vi tänkte att har du några sådana lärdomar att dela med dig av, då vill vi jättegärna ta del av det. Jättegärna.
Men med det sagt, nu kör vi vidare in i ruinen, avsnitt 16. Nu kör vi. Så nu är vi alltså var vi hos veterinären i förrgår. Nu är vi här igen. Nu har han problem med analsäckarna igen, eller den ena, så nu kommer det blod. Så vi ska boka en operation för skorpan och ta bort den ena lilla analsäcken. Stökigt och bökigt, men vi hoppas att det blir bättre för vår lilla skorpa. Och nu blir det väl en 5:e kur med antibiotika. Ja, en 5:e kur blir det väl, va? Blir det så? 5:e? Ja. Hela väggen sprayad klar. Då kan vi låta den härda ett par dagar till och vi som sagt måste vänta in remmen till betongblandaren innan vi kan sätta igång. Så det blir lite väntan. Men alltså, vi är igång, så nu kör vi. Fiberkillen är här. Så nu ska vi få internet i ruinen. Ja, det är inte helt magiskt. Ja, det är galet. Fiberkabel. Hänger ner snällt här. Han lyckades ta sig ut där. Och så ska han koppla upp sig på den här lilla grå boxen där uppe. Som är den som jag identifierade som antagligen var fiberboxen. Och sen har vi internet. Det är helt sjukt. Ja, som jag har fattat det nu då, så kommer han lämna kvar extra kabel till oss. Så vi har gått igenom väggen här och sen så sitter det kabel här nu då, det är den fiberkabeln. Och han lämnar lite extra så att vi har lite att dra i här inne. För att han kommer att fästa fast den här uppe i taket. Ska vi se. Så, och han kommer också dra ner den här och sen kommer han sätta ett uttag någonstans här nere typ. Och då kan vi flytta det uttaget och fixa lite sen om vi skulle behöva. Så finns det liksom lite extra att dra i här uppe och här ute. Ja, det är så det blir vad jag förstår. Om jag förstår rätt. Jag pratar ju inte franska som sagt. Men jag börjar ändå få tillräckligt bra kläm på ungefär vad vi pratar om. Så att jag kan svara på några frågor i alla fall. Så det är väl lite till hjälp. Ja, men jag tror det här blir bra. Han har haft lite problem med installation, men inte från vår sida utan från liksom företagets sida. Måste säga. Så att vi får se. Förhoppningsvis har vi internet idag. Och nu limmar vi fast allting då, för att det ska gå och pilla bort sen så att vi kan liksom renovera och fixa och dona och greja så att vi inte ska behöva hålla på och krångla. Så han limmar allting. Det går inte att skruva riktigt i putsen heller, den är så gammal och dålig så det bara rasar loss allting. Ça, c'est la fibre. Oh, il est très, très petite. Sans couleur, Oui, c'est ça. sans couleur. Okay. Ça, c'est la fibre. Oui. Där är fibertråden. Ça, c'est votre prise. Bon. Là, on va faire en bas. Okej. Måste säga att det känns lite surrealistiskt, men där står den. Och den är faktiskt igång. Jag har 300 megabit och det är väl okej ändå, kan jag väl tycka. Så vi är igång, vi har internet i ruinen. Skitroligt, nu kan vi surfa. Vi kan ladda upp film härifrån, det går ganska snabbt här. Så det är bra. Ja, okej, då var den dagen klar. Hurra! Jag är uppe med tuppen, klockan är strax efter 8 och jag har åkt in till Bezier till SIR för att köpa remmen till vår betongblandare. Så får vi se, de ska ha alla möjliga typer av remmar och hydraulik. Det här är ungefär som Hydroskand i Sverige vad jag förstår. Det finns hydraulik, pneumatik, remmar och sånt där bra ha-grejer. Sånt som
Sånt som man behöver helt enkelt. Speciellt om man är guldsmed och har en guldsmedja. För då behöver man alltid lite tryckluftsgrejer och lite gasslangar och sådana saker. Så det här kan vara stället. In och ut 2 minuter och 500 spänn senare så har jag 2 stycken nya remmar. Så nu kan jag åka hem och betongblanda igen. Och det kostade inte en spänn mer än om jag hade beställt det på Amazon, vilket också var en grej. För jag tänkte så här, nu får jag betala 600 spänn styck för de här remmarna. Men det fick jag inte, 200 spänn ungefär. Ja, 250. Så att, ja, det är det ju värt för att kunna fortsätta blanda betong hemma. Jag har en idé om hur jag ska sätta fast kablarna i väggen lite grann. Jag tänkte köpa typ lite hålband och långa skruvar. Så ska jag skruva in mellan stenarna och bara dra in slangarna innan vi putsar in dem. Jag tänkte det kan bli lite smidigare och bättre att sätta fast dem. Så det ska jag se om jag hittar nu också. Hålband inköpt. Jättedyrt. 200 spänn fick jag betala för den här rullen. Jag tyckte det var lite mycket, men ja, vad ska man göra? Det är en bra början i alla fall. Det kanske räcker så. Hej Henry. Vad är det för låt? Den här som är bredvid Caroline. Idag är den stora Henry-dagen. Nu är det dags för operation av Henry idag. Ja, och det tycker vi är lite jobbigt. Eller inte lite jobbigt. Och Lola, du är lite tidigt uppe också faktiskt. Vi har liksom inte fått sova så här supermycket natt. Och Henry får inte äta frukost, vilket är Henrys absolut, som du sa, det är hans paradgren att äta frukost. Du kan komma här istället. Så han är här och krafsar på mig för att få frukost. Du kan hoppa upp, man skulle gå på den här vägen. Nej. Så. Hej gubben, god morgon. Ja, så Henry ska opereras idag. Han ska operera bort ena analsäcken. Och för den är inflammerad. Sitter du fint också? Oj, vad fint det sitter. Han gör allt han kan för att berätta att han verkligen inte har fått frukost. Ja. Lilla skrutten. Ja, och det kan... Så här, han har ju dåligt hjärta. Så det är ju... Vi vet inte ens om han kommer att få opereras idag. Först ska de kolla hjärtat med EKG och se om han klarar operationen. Ja. Och gör han det, då opererar de. Men gör han inte det så vet jag att det finns andra sätt. Att man kan genomföra operationen men kanske inte idag. Okej. Eller vi löser det som vi får. Gick ner gubben. Kan ni få stanna här? Ja. Fick du låna ett koppel? Ja, Vad gulligt. Det gick inte att köpa eller? det gör det säkert, men Ja, vi har ju okej. koppel varenda buske. Nej. Ni ville pussa Matte en gång. Vill du pussa? Kom. Nej. Okej. Merci madame. Merci madame. Nu lämnar vi Skorpan. Ja. Nu lämnar vi Skorpan. Nu ska de kolla hjärtat först. Ja. Han fick lämna oss 2 gånger där inne. Han var absolut inte okej med det. Stackars lilla hund. Fått EKG har de gjort på Henry och de har gjort... Oj, du hänger verkligen. Ingen behandling behövs i nuläget. Nytt ultraljud rekommenderas om 1 år. Ja, så de har gjort ett ultraljud på honom och kommit fram till att någonting... Hosta, trötthet vid aktivitet, andfåddhet, svimning. Men här har du... hur säger jag? Bla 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 bla. Han har en degenerativ... mitralisk klaffsjukdom, ultraljudstadium 1-5. Mitralisk klaffen är förändrad med vänster förm och är fortfarande inte förstorat. Så han Farbror blir opererad. Ja, farbror blir opererad idag, men inte för hjärtfel. Nej. Nej. Ja, men det var väl skönt. Ja, det var ju skönt. Då ska vi bara vänta in att de hör av sig från Henry-verkstan när de är klara med servicen. Hittar du någonting? Ja. Vad är det? Aprikoser? Det är väl lite mumsigt. Man får verkligen titta på dem. Lola, är du hungrig eller? Ja, hungrig och Jag trött. står och studsar här och ska ha mango, se. Den gula kumquaten. Oj, men det här är också mango va? Men titta där! Man kan köpa kokosnötter och så får man med ett sugrör.
Så man kan liksom slå hål, en pinne som man kan slå hål med och sen ett sugrör som man kan gå och surpla på sin egen Men det här är någon kokosnöt. annan sorts mango, Daniel. Ja, det är en från Kamerun. Då provar vi den, för den var mogen. Det är helt hopplöst att handla med Eleonora när hon är hungrig. Så här ska det ju vara. Det ska vara en liten snigel, men det kan inte bli mer ekologiskt. En levande snigel. Och så har han gjort en bajs där. Men det är perfekt. Vi köper med honom hem då. Ja. Det blir lite extra vikt idag. Grönsak med protein. Ja, Det är väl har- det man ska äta. Vi har en broccoli hemma som vi Vi ska har äta det, upp. då tar vi bara en. Det här är också en sån här grej som vi faktiskt kan ta upp. Att det går inte att stasha upp på grönsaker här. Börjar man fylla på lagret och spara grönsaker som man ska ha resten av veckan, då är man körd. Du måste köpa, allting är färskt här. Ja. Och det blir dåligt direkt. Nej men här, nu är faktiskt de här ovanligt omogna, Daniel. Ja, de är Men det är då för att det inte riktigt är säsongen. Men men här de- köper man, den var ju till och med dålig. skruttig. Nej, men grönsakerna är fula, de är knöliga. Alltså det ser ut som att man har odlat dem själv. Jag tycker Ja. det är helt underbart. Det är Ja. så här ska det ju se ut. Ja. Alltså för att vara en liten ekobutik så finns ju i princip allting här. Det finns en ölavdelning. Det finns en liten chark. Det finns ingen slaktare här. Det finns det på andra butiker, men här finns ingen slaktare. Det finns lite kombucha och viner. Lokala viner väldigt mycket och sen också allting 100% ekologiskt. Det finns tvättmedel, diskmedel. Man kan köpa tvättmedel här på liksom, flaska. Man tappar upp själv. Diskmedel, handtvätt, dusch, allt möjligt. Allt finns. Och det här är vår lokala lilla butik. Vad behövde vi en sån här mjukare till? Vi behöver ingen mjukare. Var det till Jag stod och höll i naglar? den där häromdagen. Det var vi pratade att du behövde det, men nu Ja, kommer jag inte ihåg. jag tror inte vi behöver någon. Okej, nu alla vände sig om för jag blev så glad när jag hörde att det var veterinären som Daniel ringde. skrek så högt så alla trodde. Alla var vände sig om. Oj. Men veterinären hörde av sig. ringde, allt har gått bra. Allt har gått bra. De är precis klara med kirurgin. Och vi kan hämta upp Henry klockan 6. 6:15 idag. Hämta upp Ikväll. honom. Ja, Det är om klockan 5 timmar. 12:30 nu. Nu får du hänga på kassan här. Men det... Ja, Jätteskönt. Alltså men jag är fortfarande orolig tills det här är färdigläkt och allting är bra. ja, exakt. Så då åker vi hem och äter lunch och sen så åker vi och hämtar Henry ikväll då helt enkelt. Kanske vi hinner göra någonting vettigt innan dess också. Nu när vi vet att allt har gått bra. Lilla skorpa. Ja, det var inget roligt. Vi Men fixar nu... ordning en liten bädd till Henry och fixar så att allt är klart när han kommer hem. Ja, verkligen. Det gör vi. Lite sån här välkommen hemband på väggen. Ska vi köpa en godis till honom? Jag tror vi inte kanske köper ska- godis. Nej, vi skippar nog allt sånt tror jag. Och så tar vi bara och ser till att han får bädda ner sig när vi kommer hem. Vi kanske kan köpa någon mjuk godis. Ska vi göra det? Ja, vi gör det. Ja, kom, vi gör det. Okej, är vi redo nu att ta emot Henry? Ja, jag har bäddat lite här. Bäddat där på golvet. Henry gillar ju ull. Jag vet Ja. att det är varmt, men han älskar ull. Så att Ja. nu har han fått ullfilt. Ja, det är Det bra. är ju det han letar efter i smutstvätten. så Ja, men ull är väl ändå ganska svalt på sommaren, är det inte det? Jag får mig att det har lite den egenskapen att det... kanske du har. Ja, jag tror det. Vi säger så i alla fall nu. Ja. Men ska vi se då hur vår lilla kille mår? Kommer älskling. Så går vi in och hämtar skorpan. Hej gubben, hej. Ja. Åh, vad det Blir ser lite illa fix- ut där bak. Ja, det är klart. De har klippt och klistrat lite i Henry. Ja, det ska bli skönt att komma hem i alla fall, eller hur Henry? Ja. Åh, lilla skrutt-Henry, vad mycket han Åh, har det är lite jobbigt med alla opererat. tassar. Ja, men nu hoppar vi in i bilen hörni. Ja, men Matte och Husse Ja. är här, skorpan. Nu ska vi åka hem. Ja, jag har tagit mig till Brico Depot i Colombier för att köpa en anslutning för en slang så vi ska bli lite mer effektiva i hur vi putsar. Vi behöver liksom ha upp vatten in i själva huset. Idag har vi 36 grader, hör och häpna. Så det är en riktigt härlig och varm dag. Så får vi se vad vi hittar här inne nu då. Jag ska försöka göra den där till en hane. Det finns en typ Gardena slangkoppling som man kan sätta på där, en kran. Men då måste det vara en hona. Ja, vet du 17. Får se. Får leta lite. Jag tror där borta kanske. Där.
Ja, den funkar. Nu ska vi se om vi kan hitta en Gardena-koppling också någonstans. Nu har jag allt jag behöver. Det här är slangen köper jag sen på... Köper slangen på Action. Faktiskt Action. För att den är billig skit och det kan få vara det. Jag tänker så får det dö. Plastgrejer kommer till vårt hus för att dö. Så därför så blir allting i metall härifrån i alla fall. Vidare till nästa ställe och det är Action. För att få en slang med oss så vi kan börja vattna i rynen. Alltså anledningen till att vi gör det här nu det är för att vi sprang på Arne här. Kära murar-Arne. Många största idol faktiskt. Och vi sprang på dem på butiken när vi skulle handla lite mat häromdagen. Och då sa han att ni måste vattna mer. Så ta upp en slang hela vägen upp och så vattnar ni med den slangen så kommer det bli skitbra. Och vi insåg att vi har ingen slang. Och vi har ju heller ingen möjlighet att koppla en slang. Så vi får helt enkelt lösa det nu. Så därför är jag ute och jagar efter en slang som vi kan använda i rynen. Nu ska vi gå och bada lite hos O2 Minus. Vi får låna deras pool. Det är skönt. Mamma, kan du hämta den där ringen åt mig? Ja, det kan jag. Kan du simma hit till mig då? Flyter du iväg igen? Mamma, kan du komma snabbt? Jag kommer. Franska vattentrycket. Ja. Kolla in det här. Vadå, är det hysteriskt eller? Du vet hur det var hemma i... Ja. Ja. Åh jävlar. Okej, man kan typ högtryckstvätta bilen med den där. Alltså det är så här Brandförsvar. Så jag vattnar din dahlia faktiskt. Har du vattnat min dahlia? Har du vattnat gurkorna då? Nej. Okej. Woohoo! Den funkar! Ja, nu Nu ja. Vadå, startar den själv nu? Vad är det som har hänt nu då? Nej men den orkar inte riktigt sådär dra runt den. Det är ju för att den där kuggisen där inne inte är med. Nej det är inte det. Nej, vad är det då? Nej, den orkar bara inte riktigt. En klen jävel. Så den är så, man får liksom, ja. Skitsamma. Då funkar den. Bra! Och vi har också en reservrem om vi behöver. Så det är bra. Men jag tyckte att den kändes lite sådär om man håller i remmen och så vrider man här. Är inte då man dödar saker? Den kuggar över lite. Den är sliten på själva... Det är någon annan liten fjung Ja. som har... Alltså i min hjärna och i min värld så borde det finnas en liten remspännare någonstans som liksom spänner remmen hela tiden så att den inte blir för satt den slapp. inte ganska hårt? Alltså sådär. Det är så jättemetall. Vad små. Ja, jag vet. Plast! Ja, jag vet. Visst är det sjukt. Men det är inte den som är sliten. Det är liksom kugget där nere. Om du filmar in där är det ett litet kugg. Alltså den där som sitter där. Ja, där inne. Exakt den. Den är sliten. De är inte så Den är skarpa. inte ens rak längre. Nej, men exakt. Den är också i plast. Den är nog i metall. Men den trodde Arne att vi skulle kunna få tag i. Sen så tycker jag att det här ser ut som en tvättmaskinsmotor om jag ska vara ärlig. Så det kanske inte är så komplicerat att få tag i grejer tror jag. Alltså det är världens mest simpla konstruktion. Ja, verkligen. Ja. Men alltså det känns som att så här, hela det här schabraket Det ska betyder liksom staden. av en liten plastglutt där i. Men det där är metall. Drevet där nere är metall i alla fall. Men det ser nitat ut så jag tror inte vi byter det. Man köper en ny sån här tror jag. Om den här slutar funka helt. Ja. Tyvärr. Det är tråkigt faktiskt. Men du, den här, ser inte den misstänkt mycket ut som att det skulle kunna sitta en reservrem i den? Eller? Det händer mycket just nu. Det är snart nya hemsidor också som vi har pratat om i flera år. Ja, jo. Kan vi börja lägga upp nya konceptet, nya produkter? Ja, du vet. Alltså det känns helt skevt att vattna på elen. Ja, eller hur? Du måste spraya under. Du är liksom, det blir inte blött under. Du får sätta dig på huk och spraya. Okej. När man är kort så här så ser man att det liksom inte blir överallt. Ser du där? Då är allting sprayat och klart. Ja. Och det vi som återstår då, det är att vi ska skruva fast elrören med de här bandet som jag har köpt. Det ska skruvas fast lite bättre innan vi putsar klart allting. Jag går ner och stänger av vattnet sånt så att inte den där slangen går av och så står den och spolar in. Inte för att det spelar någon större roll, men...
Ingen kan ju säga att det inte är genomblött i alla fall nu. Nej, Eller hur? det blir Arne nöjd. Ja. Det här blir liksom Lolas lekplats idag. Ja, det blir jättebra. Det är perfekt väder för det här. Vi har 31 grader varmt nu. Ja. Så att det här är en svalkande lek. Det är lite för lite vatten här i igen. Är det? Ja, det är det. Har jag varit för snål? Ja, jag tror det faktiskt. Ja. Hur går det? Ja, men jag råkade göra för mycket igen ju. Ja. Precis som förra gången när jag gick sönder. Tänkte jag inte skulle göra om samma sak. Så nu har jag vågar inte i mer vatten heller av den anledningen. För jag tänkte att förr eller senare så blir det ju fel proportioner. Eftersom det är massa klumpar kvar i botten. Men nu kan den här få hålla på och slaska runt här. Medan vi går upp med det där första. Okej. Blandar du vatten i för hand då? Se om det här går. Hade det inte varit skitroligt att putsa in en diamant i väggen? Va? En diamant. Ja, men på riktigt. Ja. Kan vi inte göra det? Putsa Vi in tar en typ en diamant. etta. I en liten glasburk typ. Ja. Har vi inte någon liten glasburk? Hallå där. Så satt den under istället. Paula håller på och putsar, hon håller på och spacklar. Nej, hon spacklar inte heller. Hon tejpar igen alla våra dosor. För nu ska vi spruta puts. Och då behöver dosorna vara det är hyfsat. I alla fall täta så det inte kommer in för mycket puts. Hyfsat, Det de går är ju. vattentäta. Är de vattentäta nu? Det går ju att putsa ändå. Men då får man pilla bort allt puts inuti sen. Det är inte så roligt. Så doserna här ska vi putsa igen nu. Jag har kommit på en så jäkla bra idé. Jag var och köpte hålband, vilket inte var så lätt att få tag i. Och feta träskruv. Och med det så har jag kunnat bara skruva fast. Bara kila in en skruv mellan två stenar. Skruva, hoppas att det inte tar emot där inne. Det gör det oftast inte. Och sen så bara lägga hålbandet över och kroka till det lite. Då ligger ju själva slangarna kvar längs med väggarna här. Så att vi kan putsa in dem utan att de liksom lossnar och fladdrar iväg. Ja, så ligger det till med det. Sen har ju vi har ju pratat med Arne igen. Vi sprang på Arne i matbutiken och han sa att väggen som vi har, den där det saknas knut. Nu ska vi se här. Den här väggen där som ni kan sätta hål in till grannen. Gud, det här var jag dålig på. Där. Den väggen, den är bara ungefär 40 cm tjock. Och Arne sa att det är inte helt ovanligt. Även om alla andra väggar i huset är typ en meter så är den här just ungefär 40 cm tjock. Det är inte ett problem. Men han rekommenderar inte att vi lämnar kvar stenen exponerad. Och vi hade ju tänkt göra... Han sa inte att det var så här kris. Så, Nej, men han bara, det kanske men kan vara putsa bra. igen den bara. Så den här väggen är bakom, så vi hade tänkt exponera stenen på, den putsar vi bara igen nu. Det är jättetråkigt, men det är så. Kill your darlings, man gör det bästa och snabbaste av situationen. Och det är så det blir nu. Livet hört. Men alltså, det är det här jag menar. Vadå? Då ramlar liksom en sten ut. Ja. Oh my god. Vart kom den ifrån då? Vad sa du älskling? Jag kommer och hjälper dig. Nu är ruinen nyduschad och fräsch. Så nu är det dags att börja putsa då. Ja, vi kör väl igång. Nu var det något stopp nu. Nej, Jo. varför det då? Jag vet inte. Det är helt livsfarligt att vara nära dig när du håller på. Ja, Man exakt. sprutar. Ej vilt överallt. Oj, det sitter en stor sak här. Man måste lossna från väggen. Precis som Bruno sa att det kunde göra. Ja, såklart. Om man är för nära och kör liksom.
dag, nya äventyr. Nu är det dags att spruta all puts med vatten och vattna den. Det som vi monterade igår. 3 dagar ska putsen hållas fuktig så att den inte spricker när den härdar. För att det gör den annars. Så då, ja, men det här ser jättebra ut här. Vi har gjort inte alltihopa här och det var för att jag behövde mecka lite med elen. Men hela vägen bort här är det gjort en del. Och där och där. Och sen dit fram till den här första stolpen där ner har vi gjort. Och det som är gjort då framförallt det är ju så att vi kommer åt mellan stenarna och stabilisera upp allting. Det är där vi har skjutit in puts i första hand. Och sen kommer vi lägga på slätputsa lite. Sen har vi lite mer meck i det här rummet. Dörren ska ju tillbaka in och sådär. Men det tar vi sen. Jo, det var en sak till också. Det är att Arne sa att om putsen inte hålls fuktig så upphör den här karboniseringsprocessen. Och den slutar liksom härda. Ja, så att av den anledningen ska det hållas fuktigt också. Men, men det här börjar ju ta sig. Så fort vi är klara med väggarna där inne, då ska vi börja lyfta in den här dörren och det och börja ge oss på att riva klart köket. Så nu börjar vi liksom färdigställa nedervåningen ordentligt. Det känns superkul att få någonting klart. Tack så mycket för att du har kollat på den här veckans avsnitt. Och glöm inte dela. Prenumerera om du inte redan gör det. Gilla. Och framförallt, om du har en lärdom som du vill dela med dig av när det gäller renovering i Frankrike, i Sverige, i Tyskland, var som helst i världen, så vill vi jättegärna ta del av den. Det är värdefull kunskap och den vill vi jättegärna tanka dig på om du har någonting bra att dela med dig av. Så till nästa vecka, ha det så underbart och njut av sommarvädret. För just nu hemma i Sverige så vet jag att det är underbart väder också. Så passa på och njut. Hej då!